Hej och välkommen till Arcada. Och grattis! Med Arcada har du gjort ett bra val. Vi ser fram emot att få välkomna dig till vårt campus. Nu i höst är vi äntligen tillbaka i en normal studievardag med undervisning, läraktiviteter och evenemang här på plats. Efter åren av distansstudier ska det bli extra roligt att mötas i korridorerna igen. Och jag vill uppmuntra dig att verkligen ta vara på de här människomötena. Vi har ett hus fullt av spännande nya bekantskaper med olika branscher och nationaliteter, olika kulturer, kunskaper och kompetenser. Miljön här på Arcada präglas av kreativitet, medmänsklighet och en möjlighet att utvecklas och växa, både i din yrkesroll och som medmänniska. Tillsammans lär vi oss verka i den komplexa och föränderliga värld som vi lever i. Och vi har ett gemensamt uppdrag. Att med gemensamma krafter jobba för att göra den här världen till en lite bättre plats. Låt mig alltså utmana dig. Använd din studietid på bästa sätt. Var nyfiken, ställ frågor, samla erfarenheter och kontaktnät. Vi för vår del strävar efter att ge dig de bästa förutsättningarna för att du i framtiden ska kunna jobba med just de frågor du brinner för. Vi väntar på att få lära känna dig och få vara en del av din unika, utmanande och hoppas jag roliga studietid. Samtidigt passar jag på och önskar dig varmt välkommen till Arcadas inskription. Kolla din mail för inbjudan. Och så, all lycka! Inför studiestarten.